Ylva Norén tog sin första världscupseger idag. Magdalena Forsberg slog till igen. Och prinsen slår alla rekord i kaxighet. God kväll, det blev till en stor svensk dag idag för några av våra idrottskvinnor som tar sig fram på underlaget snö. I franska Val d'Isère gällde det slalom i den alpina världskuppen. Pernilla Wiberg ledde inför det andra åket. Ylva Norén låg inte bättre än på 13:e plats. Och vi börjar med att titta på Ylva Norén som går ut som tredje startande i detta andra åk. 13:e plats alltså för Ylva i det första åket. Just nu när två åkare har kört har vi Hilde Gerg, Tyskland, i ledningen före Elisabetta Biavaski. Ja, här är det då viktigt att komma igång ordentligt. Den här banan är lite grann mer taktisk. Det är fler tempoväxlingar och det gäller verkligen att vara med på dem. Nu i och för sig så är utgångarna ur varje tempoväxling ganska enkelt. Sen är det lite grann runt i den första branten som är här. Hon skulle nog kunna gå på ännu mera tycker jag. En 11:21 mellantiden, 79 före en 10:42 på Ylva Norén som har drygat ut sitt försprång. Ja, vid 1:17 där så hade hon en liten stopp, men jag tror inte att hon förlorade någon speciell fart. Och Ylva har alltså chansen att ta ledningen här. Gergs 1:32,84 och här kommer Ylva på 1:32,33 och Ylva Norén ska det vara även om det står Leila Picard. Och Norén väntar. Hon har haft det spännande där nere i målet och spännande har vi det också. 1:32,33 ska kompanjonen klara och så kommer hon här och hinner hon fram då? Nej, hon gör inte det! Det blir svensk seger kan vi säga redan nu. Det blir Norén eller Wiberg. Oj, oj, oj! Ska 1,5 sekunds försprång räcka för Pernilla gentemot Ylva Norén. Svensk seger blir det under alla omständigheter. Vad säger ni om det? Startar mycket bra. Nej! Oj! Pernilla kör ur! Pernilla kör ur och det är med blandade känslor. Ylva Norén står... Ja, hon har inte fått reda på den. Hon ser lite förvånad ut. Pernilla är borta. Tyvärr. Å andra sidan, grattis Ylva Norén. Du har just tagit din första världscupseger. Hur var det att stå och vänta här nere då? Åkare efter åkare. Det kändes inget speciellt. Det var som en bonus mest alltihop. Och sen... När jag då var trea och så var tvåa, då började det kännas nästan lite pinsamt. Och sen, varför då? Jag vet inte, för att det bara blev så bra allting. Men sen så, ja, när Pernilla körde ut, så jag tyckte det var tråkigt för henne. Men hon fick ju ändå visa för sig själv att hon är med. Du såg inte riktigt vad som hände där, eller hur? Nej, hon kom aldrig fram ur skogen. Så att jag... Det tog en stund innan du förstått att du hade vunnit. Ja, verkligen. Men nu har du förstått det? Ja, nu har jag förstått, tror jag. Två andra platser och en seger nu. Vad är det som har förändrats med Ylva Norén den här säsongen? Hon har mognat. Nej, jag vet inte. Jag har ju kört mera mentalt. Har jag gjort. Och det känns ju att man har mera kontroll. Och, ja, men i morse var jag ju nervös igen. Men jag tror att man snabbare kommer hitta tillbaka. Och man har gått igenom det så många gånger så att man hittar till slut det där avslappnade läget man vill ha när man ska åka iväg. Vi har haft reporter på plats i Val d'Isère som följt flickorna och tävlingen. Reportage i Sportspegeln imorgon. För första gången den här säsongen hamnade Magdalena Forsberg utanför prispallen igår i skidskyttarnas världscup i finska Kontiolahti. Det var den femte tävlingen och hon slutade sjua. Idag var det jaktstart igen.